Vi ska nu ta och räkna ut energin från Hartwig-produkt. Den enklare utav de två Vågfunktionsmodellerna som vi tittar på. Och som ni kommer ihåg som tidigare så hade vi delat upp Hamilton-operatorn i två bitar. En elektronbit och en tvåelektronbit. Och vi börjar här med att titta på vad som händer med förväntningsvärdet för en elektronoperatorn. Så vi har H-hat här, det är operatorn. Den innehåller stöd som klart både ett bidrag från den kinetiska energioperatorn och ett bidrag från elektronernas växelverkan med molekylens atomkärnor. Och vi gör som vi brukar. Vi stoppar in operatorn här mellan vågfunktionen och så integrerar vi över hela rummet för att få förväntningsvärdet. När jag nu går vidare härifrån ner till hit så tar jag och gör två saker samtidigt. Dels den här enelektronoperatorn, den är en summa över operatorer, över koordinaterna 1, 2, 3 och så vidare. Jag expanderar upp den här, den är ju en summation över koordinat 1 och 2. Så vi får den här summationen här och får indikera att det inte är den totala enelektronoperatorn utan den för de individuella koordinaterna. Så har jag ett i här, i går då från 1 till 2. Det är två stycken sådana här termer. Dessutom så tar jag och uttrycker vågfunktionen här i form av en Hartwig-produkt. Det vill säga den här expanderas upp till den här produkten. Komplex konjugerar som man ska. Och så gör jag på samma sätt på den andra sidan. Så nu har jag två stycken sådana här termer. Och i ena fallet så opererar H1 och i andra fallet opererar H2. I H1-fallet så ser jag att det är ingenting som rör koordinat spinkoordinat 2. Här har vi då spinorbital B med den koordinaten och här. Och jag kan därför ta och integrera bort den med detsamma. Och eftersom vi då har att göra med ortonormaliserade spinorbitaler så vet jag att den här integralen kommer vara 0. Så för den ena termen så reduceras den ner till följande. Jag kan integrera bort allting som har med koordinat 2 att göra. Och i det fallet jag att i här lika med 2 så kan jag integrera bort allting som beror på koordinat 1. Och då får jag motsvarande term här. Ifall man nu tittar på de här integralerna så ser man här att x2 och x1 är bara godtyckliga koordinater. Jag kan lika väl bara kalla dem x. Skillnaden är här att jag integrerar över spinorbital A, den första termen, och spinorbital B i det andra fallet. Och jag för nu ihop de här till en summa över individuella bidrag för varje orbital. Här ser ni nu jag har droppat subindexet som hade att göra med vilken elektron det var frågan om. Och det är faktiskt irrelevant. Och därför så har jag ersatt den här ettan och tvåan här med en punkt. Bara för att indikera att vi opererar på koordinaterna som dyker upp här. Och varje sån här integral kallar jag för HI. Notera skillnaden här mellan det här är en operator, hatten här. Det här är ett tal. Så för en Hartwig-produkt så har jag att en elektronenergin är som förväntat en summa utav individuella bidrag från varje orbital där elektronerna kan vara. Vi fortsätter med tvåelektronoperatorn, den här som beskriver växelverkan, kolumbväxelverkan mellan två stycken elektroner. På samma sätt som tidigare så tar jag och stoppar in operatorn här emellan vågfunktionerna. Och den här operatorn nu, det är ju faktiskt för att expandera upp det, så det är en summa över par utav elektroner. I vårt fall så har vi ju bara två elektroner, elektron 1 och 2.
Men i den här summan så kommer nu dyka upp två termer. För som vi har satt upp den här operatorn, definierat den, så är det halva gånger den här summationen. Och här ser vi ju att ifall jag tittar på hur summationen ligger här så kommer jag ha två stycken termer. Jag kommer dels ha en V1,2 och dels en term V2,1. Men fundamentalt så är det ingen skillnad på de här. Det är exakt samma operator. Så därför så kan jag den här halvan jag har här, det är för att ta hänsyn till att de här två termerna är identiska. Så jag kan likväl bestämma mig för att jag stryker en av de här. Den är identisk med den. Och så tar jag bort den här halvan. Och det gör jag när jag går ifrån den här biten ner hit. Samtidigt som jag gör det så noterar jag att jag parar ihop spinorbital A här, där med sitt komplexkonjugat, och den är integrerad över samma koordinat. Och då kan jag ersätta den. Jag känner ju igen den från när jag räknar ut elektrontätheten. Det är ju bidraget från spinorbital A till det totala spinnet. Och det betecknar jag med rho utav A, att det är ett orbitalbidrag till den totala elektrontätheten. Och såklart, jag kan ju göra på samma sätt för spinorbital B. Den beror åt X2 här och X2 här. Jag parar ihop den här produkten och så förkortar jag den och kallar den för bidraget från spinorbital B till elektrontätheten. Och vi har koordinaten X går ner här nere. Och sen ska då allt det här integreras. Och ifall jag tittar, expanderar upp den här, där dyker upp lite konstanter. Så kan det säkert också vara en e-kvadrat här, ifall man ska vara noga. Och så får jag den här biten som är den typiska Coulomb-operatorn. Att energin för två stycken partiklar som växelverkar med varandra är omvänt proportionellt mot avståndet mellan dem. Och jag kallar en sån här term för JAB. Det är Coulomb-bidraget från växelverkan mellan elektroner i orbit, en elektron i orbital A och en i elektron B. Och det är den elektrostatiska växelverkan ifall elektronen betedde sig som en klassisk partikel, eftersom vi nu tittar här på, det här är ju elektrontätheten. Det här gjorde vi det för två stycken elektroner, men vi kan ta och generalisera det och inse att det totala bidraget från ett system med flera stycken elektroner, där ska vi såklart summera över alla möjliga par. Så vi får att förväntningsvärdet utav elektronväxelverkan för Hartleyprodukten kan beskrivas utav den här summationen. Observera här igen att vi har en restriktion att orbital A och B måste vara skilda från varandra. Så ifall vi nu tar och stoppar ihop de två olika bidragen, dels en elektronbidraget och dels två elektronbidraget, så ser vi att den totala energin är dels en summa av den kinetiska energin för varje orbital plus för varje orbital attraktionen till atomkärnorna i molekylen. Det är vad HA är. Plus, vi har en term här som beskriver elektronrespulsionen utav den elektrontäthet som varje orbital genererar. För alla avseende, energin från en Hartleyprodukt är precis vad vi skulle förvänta oss i ett klassiskt system. Och nu tar vi en paus här och så kommer vi strax fortsätta med hur energin är uttryckt från Slater-Detta med Nark.